I love it. Självklart. Bra, då står vi här med matchvinnare. En glad Alexander Proffosik. Mycket som, glad. Som gjorde 3-2 här 85. Vad är dina känslor just nu? Just nu är det bara sjuk glädje. Så jävla mycket godare att vinna och spela lika. Ja. Jag vet inte, det var en jämn match ändå, men jag tycker att vi alltid var ni patriot. Va? Så man... Ja. Ja. Ni fick ju verkligen kriga för det. De ledde ju både med 1-0 och 2-1. Ja, bra. Riktigt bra ju. Ja. Kämpa lag. Ja. Men ni är i den här vinnarspiralen. Det känns som att det finns inget som kan stoppa er. Det är ju inte första matchen ni avgör liksom, sista kvarten här. Nej, det är riktigt gott. Ja. Jag vet, idag var det väl lite trevande. Det blir ju alltid nervös när man släpper ett. Lite mycket folk kanske i början. Det är nervositet och allting. Va? Ja. Men sen så mår vi på. Vi ger oss fan inte. Ja. Du hoppar in sista 30-35 någonting där. Va? Du har haft lite problem med ljumskarna. Men nu var du tillbaka. Och... Fit for fight. Ja, det är jävla gött att avgöra då. Ja, du kände ingenting? Det höll i kroppen. Ja. Inget. Ja. Vad kan stoppa gulsvart i år då? Ingenting eller? Oss själva bara. Det är bara ni själva? Ja. Men vi är så jävla bra så det är ingenting de andra. Nej, det är bara att måla på. Då. Ja, men. Ja. Blir det fest ikväll nu? Lär det bli. Det lär det bli. De väntar där inne. Ja, det är gött. Tack så mycket. Gött.